morsan och farsan pratar ju ingenting med varandra. Och det är väl egentligen det jag tycker är jobbigast. Nej, men det är tråkigt med allt detta är så här. Jag och din pappa, vi är vårt vänner, även om han var otrogen mot mig. Jag vet ju att ni har kunnat hälsa på varandra. Ja, och sen plötsligt går en ny kvinna ut och smutskastar din mamma. Konflikten grundar sig på att Camilla skrev ett status på Facebook om morsan. Camillas inlägg var, lär dig spelet, din match är över, du sa håll dig borta från dina barn. Jag är bättre än du och kommer alltid vara, vi är två, du är ensam. Men du är ingen bra start. Nej, och lägga ut statusen om mig menar du? Ja, men det, alltså, det är så löjligt. Är så man, börjar på ett Facebook-status, så blir det det och så blir det skitsnack. Det är så orespektlöst, liksom spy galla över mig. Hon vet inte vem jag är, hon känner inte mig. Det där tycker jag är så be. Mitt Facebook-inlägg anser jag, alltså jag upplever det att det var ganska milt skrivet. Ja, det har ju sina förklaringar. Det började med att hon skrek på mig när vi stötte på varandra utanför Liseberg. Och där gapade hon på mig att jag är white trash och jag ska hålla mig undan från hennes barn. Men visst var det självklart, men jag tycker fortfarande att det är jobbigt. Och då skriver jag det i Facebook-inlägget. Och det jag känner är ju framförallt att jag aldrig fått en chans. Utan jag har liksom bara blivit utdömd.